den kommer man inte åt genom kvoteringen. Där får vi dra ett streck för den här sessionen i kväll. Det blev en het debatt mellan Jimmy Åkesson och Gudrun Schyman i söndagens säsongspremiär av Agenda. Och efter programmet så berättade Sverigedemokratledaren för Expressen hur det var att möta Gudrun Schyman i en debatt om jämställdhet och våldtäkter. Ja, hon pratar ju väldigt mycket och avbryter och sådär. Det är hennes sätt. Hon är ju, det är som hon trycker på en knapp och sen går hon igång och sen slutar hon inte prata. Och det är väl en egenskap som är bra för en politiker och en partiledare. Gudrun Schyman anklagade under debatten Jimmy Åkesson för att ha ett pinsamt kunskapsförakt. Och så här tycker hon om Åkessons genusanalys. Ja, han har ju ingen, vad jag kan se. Utan hans analys är ju att de brott som begås, åtminstone när det gäller våldtäkter, handlar om att vi har människor, att det kommer män från andra länder och våldtar kvinnor. Så att han saknar ju någon analys av hur könsrollsmönstren ser ut överhuvudtaget. Jag har ju tittat på deras hemsidor och då, eller partiprogram, och då står det ju att könsrollerna är nedärvda och de ska vara intakta. Och det innebär att han tycker att det ska vara som det har varit med det. Det vill säga att kvinnor och män är olika och är olika beskaffade och ska vara på olika ställen och syssla med olika saker. Jag tycker att det är tråkigt någonstans ändå att hon är så fastlåst i det här idén om att svenska män är likadana som talibaner, som hon nu har hållit på med i snart en 10 år. Därför det är inte så. Det är ganska stora skillnader, vilket jag försökte visa i den här debatten. Det finns fundamentala fakta i våldtäktsdebatten som tyvärr inte kommer i dagens ljus. Och nu kommer vi på onsdag att släppa en rapport där vi har tittat på samtliga våldtäktsdomar i landet under 2009. Där vi dels då tittar på hur många anmälningar som faktiskt leder till en fällande dom, men också hur det ser ut med den här etniska fördelningen som trots allt är ett hett debattämne och som vi länge har pekat på som ett stort problem, att en stor del av våldtäkterna är importerade. Och det kommer vi kunna visa på onsdag. Är Jimmy Åkesson den okunnigaste debattmotståndaren du mött på länge? Ja, det måste jag ju erkänna att jag tycker. Faktiskt. Och jag har ju också tittat i deras partiprogram och deras syn på familjepolitiken och sexualpolitiken, och jag tycker att de förnekar kunskap. De uttrycker sig omkring genuskunskap, som ju handlar om både kvinnor och män, som om det vore, jag vet inte vad, att det vore någonting om att man ska göra pojkar och flickor och vice versa. Så jag tycker att det är en obehagligt okunnig grund som de vilar sin politik på. Och om man inte har fakta, om man inte har respekt för fakta och kunskap, så är det fördomar som man grundar sin politik på och uppammar en rädsla hos människor. Och det är det värsta som kan hända, att vi får en rädslans politik.